Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking i ett ganska kyligt Kolmården. Det är ungefär runt 10 minus. Jag har dock klätt mig alldeles för varmt, så det är i kombination med kraftig stigning och jobbig terräng gör att jag svettas ymnigt. En perfekt kombination när man är ute och det är kallt, som alla vet. Idag tänkte jag att vi skulle kolla på en klassiker. Det är SE6, tillverkad av Rowan för SE Knives. Det är en kniv jag haft ganska länge, och det var länge en kniv jag suktade efter att köpa, men sen när jag väl skaffade den så uppfyller den inte riktigt mina förväntningar då, så den har legat i träda ett par år. Men för några veckor sedan tänkte jag att jag skulle ge den en ny chans och testa den lite. Så SE6 alltså. Amerikanska SE Knives har sin grund i företaget Randalls Adventure and Training, ett företag specialiserat på djungelöverlevnad. Knivarna tillverkades tidigare av Ontario Knife Company, men sedan 2007 upphörde det samarbetet och man körde istället under eget namn Rat Cutlery, som sedermera gick över till SE Knives. De flesta av SE Knives modeller tillverkas av amerikanska Rowan. SE är kända för sin livslånga No Questions Ask-garanti, där man om man råkar ha sönder kniven helt enkelt får en ny. Jag vet inte hur enkel den är att utnyttja i Sverige dock. Man får skicka kniven till USA. Fixa något lite bekvämare och batonera med. Täljmässigt när det kommer till så här hårt trä tar det väl sådär. Och då har jag ändå slipat upp den inför den här lilla utflykten. När det kommer till batonering så trots sin full flat grind, när den väl har letat sig ner i träet så klyver den träet riktigt fint faktiskt. Funkar bra för batonering. När det kommer till Featherstix tycker jag att den fungerar oväntat bra faktiskt. Och den har visat sig riktigt kapabel vid flertalet tillfällen.
Lite mer crossbetoning bara för sakens skull. Som synes så äter den sig inte direkt igenom det här stenhårda trät. Men äggen är fin och oskadd efteråt i alla fall. Så okej, tycker jag. Det kommer till eldstål eller ferrorod så är det ju klippt oduglig. Lite tråkigt på en sån här kniv som är lite mer i överlevnadssegmentet. Det hade jag gärna sett en vassare rygg då och kanske coatingen ställer till det lite. Inte en gnista. Skrapa Tinder är det ju inte heller någon höjdare på. Faktiskt. Lite kommer det men ingen vidare. Så när det kommer till eld så är det ju Fedestix den är helt okej på. Och klyva hyfsat. Sen stannar det tyvärr där. Men ja, så är det. SC6 har ett blad i 1095 kolstål och just den här varianten har ett handtag i G10. Bladlängd är 16,5 cm och tjocklek 4,3 mm. Totallängd är 29 cm på kniven som är av fulltångerkonstruktion. Vikten är 335 gram. Lite storleksjämförelser. Först en normalstor bushcraftkniv, Mora Garberg. Ekas RTG1, också tillverkad av Rowan. SRK från Cold Steel. Här har vi A1 från fällkniven. Här börjar vi komma upp i lite liknande storlekar. Och till sist en kniv som är ganska jämförbar både i längd och tjocklek. Det är BK7 från K-Bar. När det kommer till mat är jag lite osäker på hur nyttig den här coatingen är. Men någon gång då och då klarar man säkert av det. Det är en nackdel med kotade knivar att en del är ju matlagningsklassad så att säga. Men det är väl långt ifrån alla som är det. Fixa löken hyfsat trots att det är en ganska grov kniv. Helt okej för en kniv i den här klassen tycker jag. Har inte full kontroll men okej i alla fall. Absolut ingen kockkniv. Inga problem med köttet heller. Den är riktigt vass. Funkar fint.
Rent slidmässigt är det ju en plastslida. Det finns väl flera varianter, men det här är väl den vanligaste. Helt okej, går lätt att få i och ur och sitter i bra höjd på bältet. En lite närmare titt på slidan. Fästs ju på bältet med det här metallklippet. På grund av en bra tumramp så funkar den bra att ta ur även med handskar. Just den här slidan är ju plast, men finns även i kydex och i läder. Baksidan på metallklippet hjälper ju även att klicka in kniven lite extra. Ergonomiskt är det här varianten med det här 3D-handtaget, så det är lite utformat för handen. Helt okej. Jimpingen här är inte jätteskön när man täljer och tar i med den, det får man ju säga. Det är väl bra gropp. En fingershoil här fram som jag brukar gilla, fingershoils fram på bladet, men ja, den finns där. Jag kanske inte använder den jättemycket på den här. Men helt okej ergonomi. Jimpingen är sådär. Ja, allt som allt kan man säga att SE6 är ungefär som sådana här lite större överlevnadsknivar brukar vara. Hyfsad på det mesta, men kanske inte jättebra på något. Fördelarna är väl att den funkar hyfsat att batonga med, tycker jag. Lite över förväntan på feather sticks. Så det är den bra på. Helt okej på mat också. Svagheterna är ju naturligtvis att den inte har en skarp rygg. Det går såklart att fixa. Jag gillar inte så där jättemycket att modda de här lite dyrare knivarna dock. Och går inte heller någon vidare och skrapa tinder med, så har man inte tändare utan ska tända på ett annat sätt. Ja, till exempel med ett ferrorod då kommer man inte jättelångt med den här i en överlevnadssituation. Det är kanske inte främst där man är i så ofta, men en helt okej kniv. Men det är väl att svära lite i kyrkan kanske. Jag vet att många gillar SE6 väldigt mycket. Själv står jag nog kvar vid min ursprungliga uppfattning att jag inte är superförtjust i den, tyvärr. Det är en kniv jag gärna hade gillat mer än vad jag gör. Men ja, så är det ibland. Helt okej, men jag tycker att det finns bättre kniv för de här pengarna, absolut. Ja, och med de orden tackar jag för mig. Hoppas att vi ses igen nästa gång i skogen. Hej då!